say that it feels right. Hej välkomna, du är just en gamer. Ja, jag ska bara testa en sak om det fungerar att använda min webcam här. Oh yes, oh shit, min webcam. Det går inte, fick en jävla lampa. Ja, det går inte, sorry. You know, overdrive. You know, this is overdrive. Overdrive. Just think that there is a copyright. So guys and girls, new with the ducks. Oh shit. Vår mission är spara till en karaktär, City Hunter, så vi måste gå in här. Åh nej, glöm att lägga in din verkligen. Se, jag måste få City Hunter, han är nice. Men den nya karaktären, Shadow Lady. Vad är det där för namn? Ah, ja. Vi kan bara använda en karaktär. Det är han här. Och nu håller jag inte på att hålla den här. För nu slipper det bli låta. Sådär. Asså. Ja. Det som är bra med den här leveln är att jag kan få mycket pengar om det. Vad jag fått 3000 ska jag börja upgrada han. Oh my god, vilken räddning. What? Oh. Man, se, money, more money. Mycket money är bra. Han kan sikta, han är inte som robotar. Ja. Han står inte tillbaka, han måste skjuta. Bam. Så. I don't speak ya. Eller menar, ska vi svara? Ja. Varför? Varför? Varför det sparar mina points? Men alltså. Jag tänker inte betala, jag tänker inte betala. Fan. Jag kan inte, man kan inte göra sådär. Level 7 är omöjlig. Och jag har nyss börjat rekorda, jag kan inte pausa nu och stänga av. Okay. Exakt. Om jag upgradar förlorar alla mina pengar. Jag har sparat det. Nu kom på. Okej, vi ska testa. Play.
fan god that. Man, jag har ju spelat game, jag ger aldrig upp. Jag var nära att ge upp här. Har ni nära? Det är bra. Jag lovar att ni skadar mig, ni skadar mig. Dö. Nu fattar jag varför ni är orangea. Orange fin. Ni är rött i det där är fin. Men orange. Nej, jag dödar alla som är orangea. Ja. Jag menar om de där pengarna. Tjäna dem. Checkpointen. Jag lovar om jag hade varit död där. Exakt. Vad ska du göra? Du bara skjuter. Du tror så cool. Du är du inte. Ni två. Ja, ni med. Jag tror att ni är ibland när ni skjuter. Dör. Jo. Sluta. Ja, come on. Yes, jag fick han. Checkpoint. Ge mig de där pengarna. Okej, ge mig de där pengarna. Bonus. Bonus skulle vara väldigt köpt. Men jag tar dem ju där. Oh my god, den här delen. Bam. Ninja. Jag är professionell. Så, det var dubbelreklam. För att spara alla de pengarna. Jag orkar inte med det här spelet. Hej då alla, förlåt för det här. Alltså, åh! Ja, det är så bra, jag kommer skicka en invite till spelet.